I den förra genomgången gick vi igenom hur man kan skriva riktigt stora tal genom att använda 10 potenser men också att skriva talen i grundpotensform. Ett annat sätt att skriva väldigt stora tal är att använda ord som kallas för prefix. Och ett prefix, det är ett ord som man sätter före en enhet som då ersätter en 10-potens. Pre betyder före, det kommer från grekiskan, så det kan man tänka på att det kommer före en enhet. I den här tabellen har jag skrivit ett antal 10-potenser och vad de då är värda. Till exempel talet 100 skriver man ju med 10-potensen 10 upphöjt till 2. 1000 skriver jag med 10-potensen 10 upphöjt till 3. 1 miljon ger 10-potensen 10 upphöjt till 6. 1 miljard 10 upphöjt till 9. Och 1 biljon 10 upphöjt till 12. 10-potensens prefix kan man ju komma ihåg som en liten kom ihåg tips är ju att så stor som exponenten är, så många nollor är det 10-potensen. Och varje av de här 10-potenserna har då ett prefix som man kan använda istället för den. Prefixet för 10-potensen 10 upphöjt till 2, alltså 100, den förkortas med ett litet h och utläses hekto, som i till exempel hektogram. Prefixet för 1000 10 upphöjt till 3 är litet k, kilo, som i kilogram eller kilometer. 1 miljon 10 upphöjt till 6 har ett prefix som förkortas med ett stort m och utläses mega. Prefixet för 10 upphöjt till 9 1 miljard förkortas med stort G och utläses giga. Och slutligen prefixet för 1 biljon 10 upphöjt till 12 förkortas med ett stort T och utläses terra. Det finns fler prefix, men det här är de vanligaste, i alla fall om vi tänker på de prefixen som är större än 1. Sen finns det också prefix för tal som är mindre än 1, men de återkommer vi till vid ett senare tillfälle. Om vi då ska ta några exempel på hur det här kan användas, så kan vi börja med ett tal som 6000 meter. Då ska jag visa hur man kan först göra om det här 6000 meter till grundpotensform och därefter till prefix, där vi byter ut 10-potensformen i grundpotensformen till ett prefix. Och det första vi gör då för att göra om detta till grundpotensform, det är att fundera på vilket tal ska jag multiplicera med 6 för att få 6000. Och då ska jag självklart multiplicera med 1000. Och sen får jag fundera på 1000, vilken 10-potens är det? Och 1000 är ju samma sak som 10 upphöjt till 3. Så 6 gånger 1000 meter är samma sak som 6 gånger 10 upphöjt till 3 meter. Slutligen så byter jag ut 10-potensen 10 upphöjt till 3 mot prefixet kilo, som då förkortas med ett litet k. Och kvar får jag 6 kilometer, vilket då också blir svaret. Exempel 2. Nu börjar jag med ett riktigt stort tal. Vi tänker oss att vi har 8 miljarder byte. Till exempel ett USB-minne som består av 8 miljarder byte. I 8 miljarder så finns det då 9 stycken nollor. Och de här 9 nollorna, de kan jag då byta ut mot prefixet mot 10-potensen 10 upphöjt till 9. Så det här är samma sak som 8 gånger 1 miljard, som då innehåller 9 nollor, byte. Och det kan jag göra om till 8 gånger 10 upphöjt till 9 byte. Och 10 upphöjt till 9 kan jag i sin tur byta ut mot prefixet som förkortas med ett stort G och utläses giga. 8 miljarder byte är alltså samma sak som 8 gigabyte.
byte. Och då ser vi hur man kan skriva ett väldigt långt tal på ett betydligt kortare sätt. I exempel 3 så börjar vi med 40 000 gram. Och gör jag om det till grundpotensform så vet jag att 4 gånger 10 000 gram ju är lika med 40 000 gram. Men här kommer vi till ett litet problem, och det är ju att det finns inget prefix för talet 10 000. Utan då måste vi göra om detta till exempelvis 1000. Hur ska jag då göra det? Jo, 4 gånger 10 000 det är ju samma sak som 40 gånger 1000. Så 40 gånger 1000 gram har samma värde som 4 gånger 10 000 gram. Båda de två uträkningarna blir 40 000 gram. Och 1000 gram, det kan vi byta ut mot 10 potensen 10 upphöjt till 3. Vilket då leder till att 40 000 gram är samma sak som 40 gånger 10 upphöjt till 3 gram. Och växlar jag då över ifrån 10 potensform till ett prefix så är det samma sak som 40 kilogram. Det sista exemplet visar att man också kan gå åt andra hållet. Om vi börjar med att tänka oss att vi har till exempel en hårddisk på datorn som innehåller 1,5 terabyte och vill skriva hur många byte detta är. Då kan vi göra om terra till 10 potens. 1,5 terabyte är samma sak som 1,5 gånger 10 upphöjt till 12 byte. Och 10 upphöjt till 12 betyder ju biljon. Så 1,5 terabyte är lika mycket som 1,5 biljoner byte.